utgick där, ser jag. Ja. Tack för det. Ja, då är så Rasmus Olsson då tar hand om ledningen, och det blir ju inte lätt för de andra att matcha det då, men det säger jag inte att det är omöjligt att göra, så det är inte möjlighet till att göra. Han kör bil mycket snyggt och prydligt, och nu är frågan om här då, Martin Andersson Stingensund som ligger där på tredje platsen också. Vad ska han göra för någonting? Ja, han ligger ju femma i totalen. Ska han hitta på någonting? Han har ett riktigt slag innan. Oj, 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 oj. Ett riktigt slag där innan. Försöka liksom, nu tappar jag avståndet, men då, vad jag menar var det, det är ingen idé att försöka sig på en omkörning eller sånt där. Utan det är ju bara att se till att hänga med, för då dras man ju fram till en bra tid, gör man ju. Och sen är det som någon får något problem och sånt där vidare, men som sagt då, ja. Det är sällan de här bjuder på något, men det händer ju. Biten. Tommy Svärd vet ju det att Rasmus kör så fort. Häng med han, kolla hans linje kanske, gör han någonting annat än vad han gör. Få en bra tid bakom, riskera någonting. En andra tid här, det är alla tider. Och det är så här att här är ju ett av tvåa i kvalet i alla fall, så man ska göra det bra. Rasmus Olsson vinner på 2.53.38. 2.53.38, det blir något för de andra. Tommy Svärd får 2.55.08.